Välkomna, eh, vår gäst som heter Janni Östergren. Mm. Först och främst hey. Tack snälla för att du ville komma och hjälpa ja. oss att illustrera BMI. Här. Det var okay. så lite. Hur ser du mm. själv på din vikt? Jag har faktiskt inte så bra koll på vad min vikt är mm. just nu. Utan jag tänker mer som Tanja, som ni pratade med innan. Alltså Leva hälsosamt. Mm. Det är liksom... Så Du har liksom inga problem med din vikt. och, och så? Har du bra koll med, på din BMI? Nej, det har jag verkligen inte. Utan Nej. Det skulle jag jättegärna vilja ha reda på. Ja, precis. Och för att få klarhet i det här... då, då är BMI är alltså ett räknesätt. kan Man säga. Man tar mm. reda på hur lång man är och, och, och vad man väger. Så kommer vi få ett mått som är ganska bra. Mm. Det finns en del invändningar, men ger en indikation. Om man dessutom lägger till midjemåttet, eller bukomfånget, ja. då blir något som är ganska bra blir jättebra. Då får vi en, en uppfattning. här. Och så vi behöver alltså veta då, eh, vad du väger. Och då ja. har vi en våg här, mm. som du då bara ställer dig på, så yes. får vi klarhet i detta. Och vi slår fast att det är 69, säger jag, då, i detta läge. Mm. Okej? Okay. Ja. Ja. Och så undrar jag hur lång du är. 1,60. 60. Yes. Okay. Eh, då, då ska vi se var du landar här. Då tänker ja. jag, eh, eh, 69. Då ska vi försöka komma in eh, här på... Eh, 69. Och 1,60. Och där landar vi. Ja. Och eh, Lite i överkant, kan man säga. Om man mm. då vill ha... Eh, få ett, då har vi ett, en indikation på var vi befinner oss. Sen ska man men, då, men... då måste jag bara få ja. en invändning. Ja. Om man nu landar på BMI, lite övervikt och så mm. tittar jag på Janni och ja. kan konstatera att hon ser hur sund och normalviktig ut som helst. Precis. Och då tänker man så här... Ja, men är det då fel? Låt oss då göra det här ännu bättre. Eh, och därför ska vi då mäta. Och då gör jag yeah. lite närgången. Okay, här. Och Då tittar vi på vad vi har för mått. Eh, och då kommer vi komma upp i 96. Mm. Och då finns det några gränser för kvinnor och män. Och det är 88 för kvinnor och 102 för män. Och Det här, är också, det här ger en indikator på att det här stämmer. Här har ja. vi alltså någonting som man bör se över mm. i det långa loppet. Men kom ihåg att det är bättre att vara lite rund och fysiskt aktiv mm. än smal och inaktiv. Men jag tycker det är bra att man är medveten. Ja. Här har vi en person ja. som kan och se över. Men där har du ju någonting oerhört viktigt. Hellre då lite överviktig enligt BMI och aktiv. Och det är ju du. Ja, en stor Janne... skillnad vad det gäller ja. ja. Janne, du ska faktiskt mm. vara kvar för du kommer tillbaka om en liten stund. Ja. Så ska vi göra en annan liten grej med dig. Yes.